Och det är kanske bara jag som är snål, men jag, säg om ni känner igen det här, men jag, det blöder i mig när jag är i affären och handlar mat och jag måste betala för de här jävla kassarna. Det kostar 2 spänn för en plastkassa. Jag vet inte varför det tar emot att betala. Jag menar, det, jag har ju pengarna, men varför är jag så snål? Förstår ni den här känslan? Vad är det du gör? Du stjäl påsarna istället? Ja, men det, när jag handlar självskanning, då skiter jag i att skanna påsen. För jag tänker, vågar jag tänker det? Inte betala för gör det gör du det medvetet? Ja, jag gör det medvetet. Man går runt med liksom en påse där det står butikens namn på, så man går ju runt och gör massa reklam, ja, men exakt för dem. Vad jag tänker också. Varför ska jag behöva betala för det här? Okej, om det var en helt slät vit påse, men alltså, Daniel, du ser ett chockad ut. Känner ni att ni vill ha pengar för det här då? Att butiken ska betala er för att gå runt med det? Ja, men jag känner hashtag samarbete. Nej, men, nej, men det är bara känslan av att jag inte vill betala för det. Kan du inte relatera till den känslan? Nej, jag betalar faktiskt för påse, för de är väldigt fiffiga. Jag använder dem när jag slänger mina sopor och sånt. Oh, vad bra. Men, nej, men jag menar bara att du får ju mycket för pengarna. Och jag har sett folk som går runt och snor de där påsarna. Får mycket för pengarna? Du får en jävla påse. Ja, du får ta hem dina matvaror på ett säkert och tryggt sätt. Du får en påse att ha dina sopor i sen. Men Karin, det är ju ingen butler du köper. Det är en påse. Karin, skulle du inte scanna påsen? Nej, det skulle jag aldrig våga. Men du skulle vilja? Ja, absolut. Ja. Ett bra tips är när man har lagt upp allting på bandet och betalat. Oj, jag glömde påse. Just det är lugnt, vi bjuder på det. Ja, men då får man det sen. Samtidigt så jag skulle aldrig få för mig att ta med mig egna påsar. Men det känns lite så här Miljöpartiet. Jag är Birger Schlaug. Ja, men det är smart att ta med sig en sån. Om man inte vill betala och göra rätt för sig, då får man ta med sin egen kasse. Sen är det ju också hela miljöaspekten på det här. Såklart att plast är ju inte bra. Och nu har det kommit en ny artikel. Metro skriver om det här. Så många miljoner tjänar butikerna på plastkassarna. Och det här gör mig ännu mer förbannad. Svenska butiker, alltså matvarubutiker, tjänar över 500 miljoner kronor per år på plastkassarna. De köper dem för ungefär 50 öre och säljer dem för 2 kronor. Alltså, jag tycker det här är så jävla fel. Jag vet inte ens varför jag blir så upprörd. Varför? Nej, men, och sen kan jag också säga att det finns ju inga mer alltså, rika människor än ICA-handlare. Exakt. På riktigt. Och jag tänker också, har ni träffat en fattig person som är i mataffärer? Det finns inga. Nej, det alla finns inga. Har mycket pengar. Jag vet inte var jag vill komma med det här. Jag vill bara säga att jag tycker att det är fel att vi ska behöva betala för påsarna. Det ska fan med ingå. Jag tycker det. Ja, jag är inte helt övertygad tyvärr. Jo, jag är på din sida, Ola. Men han snor ju dem. Det här är så kul. Ola sitter och säger att han snor påsarna. Och sen backa, blir han sur. Ola. Och bara, jag tycker vi ska få dem. Du tar ju dem. Håller du med mig? Skriv på vårt Instagram. Vakna med energy. Eller om du inte gör det. Men helst om du gör det. Tycker jag är roligare. Tycker alltid kul när ni håller med.